önskar er välkommen till Paris 325 minuter före tidtabell. Vi ber att du förblir sittande med säkerhetsbältet fastspänt och håller mittgången samt nödutgångarna fria från allt handbagage. Detta tills flygplanet är parkerat och fyllt med säkerhetsbältet har stängt. Var försiktig när du öppnar bagagehyllan och se till att du får med dig alla personliga tillhörigheter. Rökning och användning av elektroniska cigaretter är inte tillåtet. Däremot kan du använda din elektroniska utrustning. På vägnar av hela besättningen så tackar vi för att ni valt att följa med oss i Norwegian och vi hoppas att få se er ombord snart igen. Tack och på återseende. Welcome to Paris, where we have landed 25 minutes ahead of schedule. Please remain seated with your seatbelt fastened and keep the aisle and emergency exits clear of all hand baggage until the aircraft has come to a complete stop and the fasten seatbelt sign has been switched off. Please be careful when opening the overhead bins and remember to take all personal belongings with you. You may now use electronic devices without flight mode. Please note that smoking and the use of electronic cigarettes is not permitted. On behalf of the entire crew, we thank you for flying Norwegian and we hope to see you on board again soon. Thank you and goodbye. Det er jo helt fra USA.